Visste du att du kan rengöra toaletten med kola? Orsaken till detta är fosforsyran som finns i kola. Fosforsyra finns också i tvättmedel och rostborttagningsmedel. Det är mycket frätande i höga koncentrationer. I kola används det endast i utspädd form som konserveringsmedel och kolsyra tillsätts. Därför är den också perfekt för rengöring av toaletten. Allt du behöver göra är att hälla kola i toaletten. Det spelar ingen roll vilken sorts kola det är. Kolamärket spelar ingen roll. Det är naturligtvis bäst att använda gammal kola som har gått ut och inte längre är drickbar. När du har hällt i toaletten så att en del av kolan fastnar i kanten, behöver vi bakpulver. Vi lägger till detta genom att helt enkelt strö det här. Och även på ett sådant sätt att bakpulvret fastnar överallt. Om du har särskilt mycket smuts, kalkavläggringar och urinavläggringar i toaletten kan du också använda 2 paket bakpulver. Låt sedan bikarbonaten dra in en stund. Det är bäst att låta det sitta i minst 30 minuter. Om fläckarna är riktigt kraftiga kan du till och med låta den sitta kvar över natten. Då kan fosforsyran i kombination med bikarbonatet verkligen göra underverk. På så sätt kan du befria din toalett från smuts, kalk och urinavläggringar. I nästa steg tar du toalettborsten och torkar den ordentligt igen. Du bör se att bakpulvret och kolan har lossat den grova smutsen direkt. Torka bort allt, spola igen och du har lyckats rengöra toaletten med kola och bikarbonat. Jag länkar dig till en video som visar hur du får diskbänken att glänsa med babyolja. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.